Hej, jag heter Ann-Sofie. Och jag är Mia. Vi är inredare på IKEA. Och idag ska vi prata om förvaring. Och det finns ju massa sätt att kategorisera och förvara och omorganisera sina prylar. Och sälja av. Definitivt. Något man oftast har mycket hemma är ju tidningar. En snygg galge, tidning. Så får man upp dem. Då skulle jag spontant vilja flytta om här. En exemplarisk förvaring. Här förvarar man ingen luft alls. Så häng med oss. Ja.